som Johan och jag sa, kabel, jag tycker inte det är roligt i paddock. Vägen slut här om 50 meter. Lite ut för er. Sen kommer vi på platte backen där. Det brukar vara en sån där sträcka där det är lite G-gångart om man säger så. We'll be right back.
Thank you.